uppfattar det som dubbelmoral? Nej, det är inte alls som dubbelmoral, utan det var en viktig markering. Men det är ju så här också att vi har anledning att både markera, vi står kvar i våra politiska uppfattningar, det har vi inte ändrat en uppfattning alls. Vi har markerat just i anslutning till fotbolls-VM precis så, på det sätt som vi sa. Vi har en annan situation i fotbolls-VM och vi ska samtidigt som vi markerar vår politiska uppfattning också se till att ha en bra relation med alla länder.